Nu ska vi titta på motsatsen av multiplikation och det är division. Så den här avsnittet pratar vi om att dividera med 10, 100 och eh, Vi ska använda exakt samma siffror där som vi gjorde med multiplikation. 275 dividerat med 10. Så ser ni att det är 27,5. Alltså, om man gör med vanlig division så gör man så här. Kanske jag kan göra det med vanlig division först. Så 275. dividerar med 10. Så tar man... 2, eh, det blir ingen. Då har vi 27, så har vi 2. Sen har vi 7 där. Resten, så har vi sju. Sen har vi femman där som är rest. Men då har vi 50 istället, så har vi kamma fem. Men man behöver inte göra det därför att om det är 10, 100, 100, uh, 1000 och hundratusen då kan man bara tänka att tänk på här är kammatecken just nu. Om man dividerar med 10 så flyttar man kammatecken till vänster, multiplikationer till höger divisioner till vänster. En gång om det är tio. två gånger om det är 100, om man dividerar med 100, det blir två gånger. Om det är tusen. det är tre gånger. Två, tre. så får man den här. Nollan där är nästan ett måste därför att det ser inte bra ut om det är eh, utan noll där. Tänk om det skriver kammartecken 275. Det skulle funka men det ser inte bra ut. Det måste man ha 0, det är inte öppen. Det är så